Jag kan faktiskt inte hålla mig längre. Det är nyårsafton, vi fick runt typ 10 minuter, men jag ska bara nu i alla fall tjuvkika den här lådan i år, så nu gör vi det. Öppna den här, är lite så här, det är lite för bra för att vara sant. För det är typ... Det är min drömcykel. Här är den är så sjukt fin. Ja, då visste vi det. Gott nytt år!